John Albogge, dagen efter matchen mot Djurgården, reflektioner så här efteråt? Nej, att det var en tuff match mot ett bra lag där vi, ja, där vi fick en poäng, där vi hoppades på tre. Så lite missnöjda, men som sagt, man kan också, det kunde också ha blivit ännu värre att vi hade fått noll poäng. Men nu fick vi en, så vi deppar lite idag, men blickar snart framåt mot nästa match. Fem insläppta mål, du själv gör en totalt än så länge i Allsvenskan, du gör en bra match själv. Ja. Hur fungerar det där bak? Är det stor skillnad mot förra året? Nej, det är väl egentligen inte riktigt, men ändå är det det, hur jag nu ska förklara. Vi har en bra organisation där hela laget jobbar väldigt bra defensivt, och sen har vi bra block centrala mittfält som hindrar mycket, och så har vi fått in duktiga spelare i år också då, som har kryddat det liksom, och nya från förra året är ju Haitham och Thomas Rogne som har gjort det väldigt bra. Och nej, vi alla jobbar väldigt bra bakåt, så det har varit stabilt hittills. Nu är det en ny härlig utmaning på torsdag, Gamla Ullevi, Elfsborg, det är ettan och tvåan i tabellen. Hur viktig är den här matchen? Nej, det är klart, den är som alla matcher riktigt viktig, men det är ettan mot tvåan som du säger, så det kommer bli en riktigt tuff match. Men som sagt, när vi spelar på hemmaplan, då vet vi hur starka vi är, och vi vet också att vi brukar göra bra matcher mot Elfsborg också på hemmaplan. Så vi hoppas vi gör det igen, och att vi springer och fightas och hotar dem lika mycket som vi har gjort med alla lag som har varit på Ullevi i år. Då tror jag vi kommer få ett väldigt bra resultat. Men det är också ett lag som kan hota oss väldigt mycket, så vi måste vara fokuserade. Och är vi det, då kommer vi få ett bra resultat också. Det är övertygad om. Och vi är väldigt revanschugna efter Djurgårdsmatchen här. Vi gjorde en bra match mot Djurgården, absolut. Men det saknades ett mål, och det målet, eller de målen, hoppas vi verkligen kommer här nu på torsdag. Då. Och då kan det bli en trevlig kväll.